Programmet presenteras av Prioritet Finans, Oberg och GT Expressen. Vi min sida har med mig IFK Göteborgs nya klubbdirektör, Martin Kutschwelly. Varmt välkommen! Tack så jättemycket! Det känns fantastiskt roligt att vara här. Eh, om vi börjar lite grann med din bakgrund, vad har du att berätta då? Bakgrunden rent... Eh... Yrkesmässigt så kommer jag från Svenska Mässan just nu och, och som, som tidigare som affärsområdeschef. Och det är det jag jobbat med de sista 25 åren. Försäljning och marknadsföring och att göra affärer för Svenska Mässan. Och tidigare så jobbat inom läkemedel och medicinteknik och det som, som, som driver mig där och som, som gör att jag, jag är här egentligen. Att förena det affärsmässiga och målfokuseringen och, och att vinna affärer på samma sätt som man vinner på planen. Med, med idrotten som är min passion. Jag tänker på det när, när, när du blev vald så att säga att bli klubbdirektör i IFK Göteborg. Hur, hur var känslan då? Den var helt fantastisk. Det var nästan som att vinna Uefa-cupen skulle jag säga. Den var alltså, översvallande, bubblande. Så det var som en, vi ska vinna helt enkelt. Jag ville ju vinna såklart. Om vi kliver in på fotbollsbakgrunden, vad har du att säga då? Ja, jag, mina största framgångar är vid sidan av planen. Jag, har ju, jag hade ju möjlighet att vara med då 87, jag var fystränare 86-88 för, för Blåvitt och fick uppleva SM-guld och Uefacup-guld. Den känslan vill jag vinna, eller vinna igen, jag vill uppleva den igen, självklart! Så det är Oerhört spännande, att, du ju faktiskt, eftersom du har varit i Blåvitt då, alltså tidigare som fystränare, jag tror att många känner till det? Jag tror inte det. Jag ingick i det teamet under Gunde Bengtsson och Kjell Pettersson och sen så jobbade jag mycket med Leif Svärd för tanken då det var att man skulle minska skadefrekvensen. Så jag hade en speciell, jag hade gymnastik med, med laget mycket. Så koordination och rörlighet och styrka för att balansera spelarna då. Och ska man lyssna på Leif Svärd, och utvärderingen sen, så minskar man skadefrekvensen med 50 procent faktiskt. Eh, när tillträder du din post här nu? Går det att säga det ännu, eller hur, hur är läget där? Vi får en dialog nu, Svenska mässan och ledningen där, för att göra en dialog med och med Blåvitt förstås, och sen hittar vi en, så, en lämplig tid som passar oss båda. Självklart så försöker vi lösa det så snabbt som möjligt, men det är en dialog just nu, så får vi se när det blir. Ja, Martin, Blåvitt har ju redan värdegrunder, uttalade mål. Hur, hur känner du och ser du på att jobba med dessa? Jo, uttalade mål, det är, ju, det är ju huvudsaken när man ska, ska jobba med allting. Eh, både med affärer och med, med, med idrott. Och för att eh, ha mål, eller målfokus, så måste man ha en plan så man vet att man är på rätt väg. Och planen ska ju bygga på distinkta mål och, och handlingsplaner, aktiviteter. Eh, och, och sen så ska varje eh, grupp och varje individ ha uttalade mål som bryter ner så att alla har sin del i det stora målet och som också är tidsorienterade. Och sen så man kan stämma av att man är på rätt väg eller inte. Så planer och målfokusering och nedbrutna mål och som är tidsorienterade med uppföljning. Det är grunden för all verksamhet tycker jag.